En företagare jämför företagets vinst och reklamkostnader som ni ser här nu. 42,22 och 44,08 i matte 2C. Ja, nu ska vi göra en matematisk modell. Så ska vi först börja med att skriva de värdena. 2,2, 2,0, 3,0, 5, nej förlåt, 5 ska det vara, 2,6, 3,5, 4,5. Sen tar vi ny där, 20,3, 19,0, 19, 25,1, 26,2, 23, 26,5, 26,7. Nu då. Jag ska bara rätta lite. Eller kontrollera. 2,2, 20,3. 2,0, 19. 3, 25,1. 5, 26,2. 2,6, 23. 3,5, 26,5. 4,5, 26,7. Okej, graf. Ser ut så. Den går upp och sen går ner igen. Vad det betyder. Det betyder att ja, satsar vi ännu mer så vinsten blir mindre. Och den här ser ut som en undergradsfunktion. Så om vi kalkylerar den med undergradsfunktion så får vi dem. Så har jag, den kommer att försvinna nu, men jag tittar på i är lika med negativ 1,78099x upphöjt till 2. Och därmed 14,79992x adderar med. Ja, subtraherar med. Inte adderar med. Därför det är negativ. Subtraherar med. 3,4884. Eran bok ser ut så här. Jag kopierar bara vad eran bok säger. 4422. Negativ 1,79. 1,79 x upphöjt till 2 plus 14,8 kanske. 88. Oj. 78. Vad fick de? 88. Jag fick 79. Nej. Ja. 88. 8 skriver jag bara där och då. Och där sätter jag med 3, varför de får något annat? 3,64 fick de. Jag måste kolla på mina värde igen en gång till. 3,49 är min. Jag ska kolla på mina värde en gång till. Därför de fick en annan. Exit. 2,2, 20,3, 2, 19, 3, 25,1, 5, 26,2, 2,6, 23, 3,5, 26,5, 4,5, 26,7. Nej, det har jag inte gjort. Okej, det betyder att det är den som jag följer, min, 3,49. Men jag ska räkna allt den här just nu som jag har skrivit här. Så jag ska copy. Exit. Så copy en gång till. Där är redan. Så går jag till meny. Select. Så ser ni där. Ser ut så. Så sätter jag Windows. Jag ska ta standard. Så. Och sen tar jag zoom auto. Kom igen. Där är den. Okej.
sabi ni Sir Hela. But well done. Eh, ok rekomendara hurmikia som versatsas por reklamam. Okay. So, har avin standardo. So, hegs, hegs. So, har vi gesol, maximi. Jag skulle rekommendera att man satsar på 27,3. Nej. 4,2. 4200 kronor. Vad sa de? Ja, 4200 också. Där. 4,15. Eller 4154 då, egentligen att vara exakt som ni ser här. Det är det max man måste. Så maximerar man vinsten. Satsar man mindre, som ni ser här, om jag flyttar. Om jag flyttar då, så ser ni att den går upp ända till... där. 4, och så går ner igen som ni ser. Så 4,4200 skulle företaget satsa då för att maximera